har 10 minuter på er att hitta 7 stycken nycklar. Gör ni inte det kommer Yumi för alltid att vara eliminerad. Missa inte Tommys brännande julmerch! Perfekt att önska sig julklapp eller ge bort till någon annan. Tommys julmerch finns att hitta på pandai.se. Du måste släppa lös mig, Tommy. Nu på en gång. Okej, Yumi. Sitt still. Vi måste alltså hitta 7 stycken nycklar, mina vänner. Vi ska se här. Sitt kvar, Yumi. Skynda. Gå ingenstans, Yumi. Sitt kvar där. Och ska vi se här nu. Vi ska alltså ut och leta efter nycklar. Vi måste tänka här nu. Vart kan det finnas nycklar någonstans? Okej, mina vänner. Skriv ner i kommentarsfält ifall du har en idé om vart... Vänta, va? Där uppe är nedlagkocken. What? Vi borde springa efter honom. Jag vet inte riktigt om jag kommer upp här dock. Strunt samma. Vi har bara 10 minuter på oss, Tommy. Vi måste hitta nycklarna. Vi kan inte fokusera på den elaka kocken nu. Utan vi måste se till att... Rackars höna! Vänta nu. Det är en höna som springer omkring här nu. What? Okej, hur har du rupt ut? Det var så konstigt. Vänta, här inne finns det faktiskt en nyckel. Nej. Den där nyckeln vill jag ha, men... Den där elaka... Det var kycklingar, de här hönorna är helt galna. Okej, jag måste försöka ta den. All right. Nästa gång den springer över till vänster, då tar vi den där nyckeln och då tror... Wow, jag tyckte jag såg den hela kocken där borta igen. All right, jag vet inte riktigt. Vi tar den nu! Wow! Okej, mina vänner, vi har alltså den första nyckeln. Jag lägger ner den i fickan. Jättebra. Det vi har nu är alltså 6 stycken nycklar. Och vi ska se, det borde ligga någon nyckel gömd inne i den här åkern någonstans säkert. Jag vet inte riktigt om vi kan hitta den så. Eller på den här... Kanske ligger på den här skrämmaren. På den här fågelskrämman. Juhu, ursäkta mig. Har du en sån här nyckel du skulle kunna ge mig? Vi måste hitta 7 stycken totalt. Okej, det verkar inte man har den. Här har vi en till få. Wow! Okej, den här kocken är där. Strunt samma. Wow, där hittar vi en nyckel till, mina vänner. Okej, vi har alltså 2 nycklar totalt nu. Det kan inte bli så mycket bättre. Men den stora frågan är, vart är resten av nycklarna? Jag vet inte riktigt. Och så springer den där kocken förbi hela tiden där borta igen. Vad gör han egentligen? Okej, vi måste luska ut vart han är på väg. Så han springer bortåt just nu. Vänta nu. Här ligger en till nyckel ju. What? Okej, det kan inte bli så mycket bättre. Jättebra. Vi har alltså nu 3 nycklar. Boomily bang. Nice doodle. 3 nycklar har vi totalt. Vi behöver nu några till. Tänk Tommy, vart har vi inte kollat någonstans? Ser ni den här silon, mina vänner? Kan det vara så att det ligger en nyckel inne i den här silon? Okej, vi springer in och kollar. Alright. Ursäkta, kan man gå upp här? Okej. Nej, jag kommer inte upp. Jag är lite för stor tror jag för det här egentligen. Vänta, kan vi försöka hacka oss upp på? Wow, okej, det funkar. Okej, det tog mig att göra. Jag har fastnat, mina vänner. Och då åker jag neråt, jag vet inte riktigt vad som händer just nu. Jag tror jag åker neråt sakta men säkert. Vi har inte tid med det här, rackars bananer. Okej, jag tror jag kommer loss nu. Rackars bananer, det här var mycket, mycket bättre. Alright, wow! Jag ramlade ner, men här låg det faktiskt en nyckel till. Alright, du har hittat 4 nycklar nu totalt. Men vänta nu, hur kommer jag upp här nu då? Vi har faktiskt en stege här, men jag vet inte, det ser lite ranglig ut om jag ska vara helt ärlig. Okej, vi har ingen tid att förlora. Yumi är i knipa. Nej, jag har fastnat här igen! Nej! Varför är jag så stor för? Hoppa ner, Yumi. Hoppa ner. Tack så jättemycket för att du kollar på min kanal. Vi släpper en ny video varje dag klockan 15:00. Och om du ännu inte gjort det så tycker jag att du ska trycka på prenumerationsknappen. För då får du chans att kunna bli dagens kommentar. Och dagens kommentar är... Så se till att bli en del av Panda-gänget och se mina videos varje dag klockan 15:00. Okej, 4 nycklar har vi totalt. Vi ska gå in här. Jag måste säga till Yumi och uppdatera på hur det går här inne. Jag ska se här. Yumi. Jag hittar 4 stycken nycklar. Det kan inte bli så mycket bättre. Yumi, vart är det någonstans? Just här borta. Okej. Tiden är knapp. Nej. Hur många nycklar har vi kvar? Vi har 3 nycklar kvar, Yumi. Jag ska gå iväg och leta efter de 3 sista. Okej, stanna kvar här. Rör ingenstans. Jag fixar det här. Absolut. Okej, mina vänner. Vi har mycket tid kvar har vi inte. Vad snackar jag om? Okej. Vi har inte så mycket kvar. Vänta. Ovanvåning. Vi har en ovanvåning här faktiskt. Okej, hur tar vi oss upp där? Det är den stora frågan. Kan man hoppa här den här vägen runt kanske? Boom. Okej. Så här kanske vi kan göra. Vi ska se här. Kan vi hoppa upp här? Bam. Nej, kom igen nu. Yes, doodle. Okej, vi tog oss upp här. Kan vi hoppa ner och sen in i övervåningen på något vis? Det här är typ parkour-mästerskapet. Vi ska se här. Okej, det gick inte. Vi ska se, det finns en annan väg upp. Du hade ju varit väldigt... det var en steg här. Alltså, det där var korkat, Tommy. Vad snackar du om? Men visste du att det var en steg här hela tiden, eller? Ja. Okej, varför sa du ingenting? Okej, vi ska se här. Nyckel. Vänta nu.
Åh, här har vi den! Okej, det betyder faktiskt att vi bara har, vi har två nycklar kvar. Eller är det en nyckel kvar? Jag vet inte riktigt hur många nycklar vi har. Jo, vi har bara två nycklar kvar att hämta. Vi ska se här nu. Det känns som att det borde vara borta i det här området. Två nycklar kvar alltså, mina vänner. Det är allt som behövs för att släppa Yumi förbi. Och sen kan vi fortsätta med äventyr och ta reda på vad den elaka kocken vill göra tillsammans med spelmästaren. Vi får se helt enkelt. Ursäkta här, ko. Ursäkta, vart tog du vägen? Har ni sett en... Ni har inte råkat sätta en nyckel här någonstans. Åh nej, säg inte att nyckeln ligger där i. Säg inte att nyckeln ligger i bajset här. Åh nej, det vill jag. Oh, okej, där hade vi nyckeln. Okej, jag tar den lite lugnt här. Bubble bag, mina vänner. Och då har vi alltså bara en nyckel kvar. Men vart kan den nyckeln vara? Okej, skriv i kommentarsfältet ifall ni har en aning om vart nyckeln kan vara. Ni brukar vara väldigt uppmärksamma, mina vänner. Och väldigt duktiga på att komma ihåg så. Wow. Okej, dit ska vi nog inte springa. Elaka kocken. Okej, vi får ta tag i honom senare helt enkelt. Vi springer in till Yumi. Och jag måste höra med henne bara ifall hon kan ha någon idé om vart den sista nyckeln är. Yumi, ursäkta. Du sitter kvar på samma ställe. Just det. Jag har nu alla nycklar utom en. Och det här börjar bli lite jobbigt nu. För att jag vet inte riktigt vart den sista. Tiden räknar ner. Okej, jag vet inte riktigt, Yumi. Vi behöver en nyckel till. Men kommer du inte ihåg när vi gick igenom grottan, Tome? Ja. När vi kom hit igår. Ja, exakt. Det låg en nyckel på marken då. Titta, det är någon som har tappat en nyckel här. Wow, ja det är det, Yumi. Gunnar, vart den går någonstans? Det gjorde det, det är helt sant, Yumi. Jag måste springa dit, okej, det blir jättebra. Skynda, spring dit och kolla. Nej, vi har bara typ 2 minuter kvar på oss. Så måste vi springa ner dit, vart var det var någonstans. Det ligger här nere, tror jag. Jag är ganska säker på att det var här nere nyckeln låg. Åh nej, tänk om nyckeln är borta nu. Räkar på dagen, det är inga bra nyheter kan jag säga. Okej, den låg här någonstans. Det är jag helt övertygad om. What? Den låg typ här. Det är jag helt övertygad om. Det måste vara den ena kocken som har flyttat den. Åh nej, den låg ju här. Okej, vi ska se, kan vi hoppa upp här kanske. Ligger det någon här borta? Åh, jag vet, det kanske ligger den under de här buskarna. Och de här träden, vi ska kolla om jag kan hitta. Åh, vänta. Va? Åh, det var det, mina vänner! Vi hittade den sista nyckeln! Åh nej, vi har bara typ en minut kvar på oss innan bomben sprängs. Vi måste skynda. Nu gäller det att vi springer, mina vänner. Ge en stor tumme på den här videon så att man får extra energi att springa och rädda Yumi. Vi måste fixa det här. Vi måste rädda Yumi så att vi sen kan rädda alla de här barnen som blir tillfångatagna av den elaka kocken och spelmästaren. Vi kör, vi springer, vi har ingen återvändo. Yumi, här är den sista nyckeln. Vi måste låsa upp den nu. Kom. Skynda. Sådär, perfekt dudel. Åh nej, det var 23 sekunder kvar. Vi får ju upp den här nu då, Yumi. Sitt still, jag vet inte vart den här ska in. Åh nej, skynda dig, Yumi. Åh nej, 17 sekunder. Det är bara... Yes. Ja okej, kom Yumi, 10 sekunder. Skynda, skynda. Åh nej, det kommer att sprängas här tror jag. Åh nej, rackars på någon. Spräng. Jämn dig någonstans. Jämn dig bakom trädet. Wow. Åh nej. Åh nej, kolla. Allting är bortsprängt. Rackarsbananer, verkligen. Yumi, det där var väldigt nära ögat. Lite välfarligt ögat. Men du känner en hel skillnad, eller? Dina byxor har gått sönder, tror jag. Men du ser helt okej ut ändå. Ja, jag tycker också det. Okej, det är så här nu, Yumi, att vi måste fortsätta vårt äventyr. Vi måste rädda alla barnen som är tillfångatagna av den elaka kocken och spelmästaren. Oh, vänta, Yumi, vänd bakom dig. Där är han. Okej, vi ska se. Han springer bakåt. Mina vänner, vi kommer nu följa efter den elaka kocken. För han sitter på hemligheter. Och vi måste klura ut... Vad? Han försvann ner där. Vi måste klura ut vad det är han har i kikaren. Vad det är de planerar. Om ni har någon idé på vad det kan vara. Skriv ner i kommentarsfältet också. What? Vänta, va? Vad tog han vägen? Det är ju som en avgrund här nere. Jag vet inte, Yumi. Han är borta. Åh nej. Borta. Jag tror han gick över till andra sidan, mina vänner. Men kolla, den här bron har gått sönder. Vi kommer inte över på något vis. Så mina vänner, skriv ner i kommentarsfältet ifall ni vet hur vi ska ta oss vidare härifrån. För jag är ganska säker på att vi ska upp mot de där bergen. Och sen vidare. Säkert till spelmästarens rike. Men det är en lång väg framför oss. Men skriv ner i kommentarsfältet. Hur tar vi oss över det här stället nu när bron är kvaddad? Ni måste hjälpa oss. Vi ses imorgon, hörni. Ha det bra. Bye-bye.